Men den ramlar av. Hej, hej Isabella. Är det roligt? Håll i den. Håll i den. Du ska bara göra det. Vill du klippa håret? Ja, tack. Först börjar jag med dig. Hej, hej Isabella. Oj, Så. Sådär. Nu kan vi ta bort den där. Isabella. Hej, hej. Tack. Oj, plums. Plums, plums. Ska du gosa? Ska du gosa i vattnet?